Nu är det dags för en paus. Jag var i Washington för några år sedan och då bodde jag hos några klosterbröder som är kända för sitt böneliv. Jag hade höga förväntningar på deras böneliv och andaktsliv och jag blev omgående besviken. För det verkar nämligen inte vara någon som helst ordning på när de skulle samlas i kapellet eller var de skulle vara när de skulle be tillsammans. Jag tog upp mina frågor med prior med föreståndaren i klostret och sa att var ska jag egentligen vara om jag vill be tillsammans med bröderna och när ska jag infinna mig? Och jag fick inte något egentligt svar på den här frågan, men frågan gav i alla fall vissa effekter. För plötsligt så började prion stanna upp när vi var ute och gick på gatan och gjorde alldeles vanliga saker. Och så sa han när vi stod där på trottoaren, let's take a moment. Och så stod vi tysta tillsammans i ungefär 30 sekunder och bad i gathörnen utan att någon förstod vad det var vi gjorde. Det jag kommer ihåg allra bäst ifrån min vistelse i Washington, det är Halloween-firandet. För det tog prion med mig ut på. Och hela stan myllrade av människor, utklädda människor som skränade och ropade och festade och skrattade. Och där, på trottoaren när vi trängdes med folkmassorna, där sa prion, let's take a moment. Här Karin, precis här ska du gå in i din inre kammare och tala med Gud som finns i det fördolda. På väg hem ifrån det här Halloween-firandet så hamnar vi i ett omfattande trafikkaos med gående människor som gick i gatan och tutande bilar och blinkande ljus och allt bara var skrik och skrän. Och vi skulle köra in i en rondell och precis när vi skulle köra in och det var vår tur och vi hade lyckats att räkna ut att det var vår tur. Då säger prion stilla. Let's take a moment. Det minns jag. Och den här veckan så ska jag låta Gud ge mig lite andlig återhämtning. Genom att stanna upp och ta en paus. Precis när det är så där bråttom att jag bara tror att jag måste rusa vidare. Om du vill så får du göra på samma sätt.